morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Hör ni min röst? Det är vad vi kallar att man har en whiskyröst. Whisky, när man har druckit mycket whisky så blir man helt förstörd i halsen. Man pratar så här. Men nej, detta är inte en whiskyröst, utan detta är min förkylningsröst. Jag har varit sjuk nu i en vecka. Förkylning, vi pratade ju om det sist tror jag. Pratade om mansförkylningen i förra vloggen. Och förresten, jag måste säga detta innan jag glömmer det. Jag läser alla era kommentarer. Det är jättekul när ni skriver och kommenterar om ni har egna erfarenheter eller frågor. Jag läser alla kommentarer. Problemet är att jag har svårt för att hitta tid och svara på kommentarerna. Det betyder inte att jag inte ska svara på några kommentarer, utan jag ska försöka bli bättre på det. Men det är så svårt. Låt oss säga jag jobbar och klockan blir 4 då. Jag slutar min lektion. Ska jag svara på kommentarer på YouTube? Eller ska jag köra och hämta barnen på förskolan? Ja. Jag prioriterar barnen då, som ni säkert förstår. Och det är ju så, man är hela tiden... Man är piskad. En piska, det är så att man slog hästar och så. Jag är piskad hela tiden av klockan. När man är förälder, då är det ännu fler måsten. Du måste det, du måste hämta, du måste göra det. Men jag tänker det är väl livet. Men nu tänker jag tillbaka ibland på hur det var när jag själv var barn. Och livet var bara, jag gick ut och lekte med mina kompisar. Det enda jag behövde bry mig om, det var när jag var hungrig. Ja, då gick jag hem och det fanns alltid mat på bordet. Jag behövde aldrig fixa någon mat själv. Mamma fixa, pappa fixa. Det var liksom bara göra roliga saker, leka och så. Sen började man ju i skolan. Då fick man ju ansvar, då var det ju läxor, eller hur? Men skolan var väldigt kul tyckte jag. Jag tyckte om att gå i skolan, träffa kompisar, umgås, lära mig nya saker. Men jag tyckte nog aldrig att läxor var speciellt roligt faktiskt. Jag hade ju alltid 1000 andra saker som var roliga att göra. Så jag hade en strategi i skolan. Jag var superaktiv på lektionerna. Jag lyssnade, jag fokuserade. Jag ställde frågor, jag antecknade. Och sen när jag kom hem, skit i läxorna. Jag kanske bara läste texten en gång. Och så fick jag okej betyg, för jag hade varit fokuserad på lektionerna. Det var min strategi på den tiden i alla fall. Jag fick inga superbetyg, men mina betyg var okej. Så. Och så blev jag lärare, konstigt, eller hur? Hur gick det för er i skolan? Vad var ni duktiga på? Alla är vi ju duktiga på olika saker. Min styrka var nog språk. Engelska var jag duktig. Tyska, okej. Och sen var det ju mycket historia, religion, samhällskunskap. De 3 ämnena var mina favoriter. Historia var mitt favoritämne av alla ämnen. Jag älskade historia. Och jag älskar historia fortfarande. Superintressant. Håller ni med? Om man kan mycket historia, vi vet vad som har hänt tidigare, alla krigen, varför det blev krig och så, då är det ju lättare att se in i framtiden. Och detta börjar likna samma situation nu som innan andra världskriget. Det är samma situation nu, det är farlig situation. Man kan dra paralleller. Superintressant. Men strunt i det, var var vi? Vi pratade om whiskyröst. Ja, förra veckan
var jag förkyld. Jag är fortfarande förkyld. Men jag tappade min röst. Tappa kan ju betyda att man tappar en lapp. Man kan också tappa rösten. Min förkylning satte sig nog i mina stämband. Stämband, det är de man har i halsen här. Det är de som gör att man kan prata och få ljud. Jag har pratat här i en vecka. Och det är jobbigt när man är lärare eller när man har små barn som frågar: du pappa, varför är det så? Varför är det så? Man får 1000 frågor hemma från barnen och man får 1000 frågor på jobbet. Det är lite svårt att svara, men det var många prov förra veckan, vilket var tur för min del, för då är det ju bara att jag sitter och men hallå ja. Min video avbröts precis när jag var i mitt esse, precis när jag bara levererade massa intressanta saker, så fick jag upp ett meddelande på min telefon. Minnet är slut, alltså hårddisken är full. Jag bara what? Och så såg jag att jag spelade in video i 4K, 60 bildrutor per sekund. Så då förstår jag säkert 1 minut inspelning är 1 gigabyte. Så nu har jag dragit ner upplösningen till high definition, 30 bildrutor per sekund. Så jag hoppas att jag kan fortsätta spela in fram till jag är framme på jobbet, och att jag kan klippa ihop de här 2 videofilmerna. Och förresten så jobbar jag också på den här vloggen från London. Nej. Jag har tittat på mina klipp och de är så dåliga. Alltså det är så pinsamt. Men jag tänker whatever. Jag klistrar ihop de här klippen och då kanske det blir 10-12 minuters klipp. Men det är bara jag som syns. Det är bara jag som filmar mitt ansikte. Jag filmar ingenting som är intressant. Men ni får i alla fall, jag tänker det är en bra erfarenhet för mig att jag fick träna på att spela in, för nu vet jag hur man inte ska göra. Okej, vi pratade om min whiskyröst. Jag tappade rösten. Jag är fortfarande förkyld, men rösten är ganska okej nu. Det betyder att jag har faktiskt inte gjort så mycket den senaste veckan. Vad har hänt, tänker jag. Jag har jobbat och sen gått och lagt mig tidigt, för jag har varit sjuk, trött, förkyld. Och i helgen, vad gjorde jag i helgen? I lördags var det simskola med Hailey, men då var jag hemma med Livly. Och på kvällen åkte vi till min syster, för hennes systerson Melker fyllde 20 år. Så det var kalas. Så jag och familjen åkte dit. De bjöd på smörgåstårta och lite kaffe, efterrätt, vin, öl, läsk. Det var mycket trevligt. Men jag hostade väldigt mycket. Och jag hostade igår också, igår kväll. På kvällarna blir det värre. Jag får sån hosta, jag kan inte kontrollera min hosta. Det kittlar i halsen. Och egentligen så, jag borde nog inte anstränga min röst för mycket idag heller, men det som är bra, det är att jag har ganska lugn dag på jobbet idag, så jag sparar min röst till imorgon. Annars, vad har hänt mer? Jag skulle ha gått på barnkalas både med Hailey och Livly igår. Men jag var så trött så att jag stannade hemma med Livly och Emma och Hailey på barnkalas. Det var en kompis i förskolan, Nelly, som
fyllde år och då föräldrarna hade hyrt en gymnastiksal. Och där hade barnen kalas. De kunde leka och hoppa och ha gymnastik där i 3 timmar. Och då var jag hemma med Livli. Och Livli sov. Och det gjorde pappa också. På dagen när hon somnade vid 12. Hon sov 2 timmar, jag sov 1 timme. Det behövde jag. Så ja, var med. Vi har diskuterat om att vi behöver köpa en robotdammsugare. För det hade sparat oss mycket tid att ha en robotdammsugare. Och speciellt när vi ska flytta till hus. Och för mig och för Emma så är det viktigt att den här robotdammsugaren är bra. Alltså inte köpa något billigt skit. Okej, där finns robotdammsugare för 15 000, men nej, det är för mycket pengar. Jag tänker att man kanske får en bra robotdammsugare för 6-7 000. Hoppas jag. Så jag tittade lite på det igår, olika modeller, läste recensioner. Och ja, det var det. Och sen så tänkte jag också på, jag pratar inte så mycket om mina aktier. Jag har satt in, min totala insättning är 101 000 kronor. Så mina pengar jag har satt in. Jag var plus 25 000 i början av november. Nu är jag minus. Jag är alltså minus 2500. Men jag fortsätter att spara på det för att det är pengar jag ska ha till min pension. Och jag tror fortfarande att det är bra att spara i aktier långsiktigt. Så även om det går upp och ner så här så måste man ha is i magen. Och jag tycker det är superkul. Jag läser varje dag och jag lär mig nya saker varje dag. Och jag analyserar aktiediagram. Det är superkul. Men sen finns det då olika sätt. Jag hade tjänat mer pengar om jag bara hade investerat i 10 aktier eller i en fond där fonden väljer ut en aktiefond, de väljer ut de bästa aktierna, så hade det gått mycket bättre för mig än vad det har gjort nu. I början, när jag gick 25 000 plus väldigt snabbt, då låg jag långt över vad aktiefonden gav. Men nu så ligger jag under vad aktiefonden gav. Så ja, vill man vara säker och om man är ny så rekommenderar jag att investera i en aktiefond. Det betyder att det är en portfölj, en påse där de har valt de bästa aktierna. Så du äger de bästa aktierna kan man säga. Sen finns det olika inriktningar som då energiaktier, teknikaktier, ekonomiaktier som banker, miljö, förnybar energi. Ja, det finns ju olika byggbranscher och så. Men jag fortsätter i alla fall. Jag tycker det är jättekul. Jag säljer och köper aktier nästan varje dag. Så att det är som en marknad. Jag läser på. Jag köper och säljer. Och förhoppningsvis så kan jag vända det här att jag går över till plus snart igen. Så det var mina tankar lite vad som har hänt i veckan. Det har ju inte blivit så många filmer nu på jobbet. Jag tänker nyheter och träna svenska. Det har ju varit inskolning för Livli. Resa till London. Ingen röst. Så förhoppningsvis. Och så lönesamtal på jobbet. Så det var mycket fokus på andra saker. Men förhoppningsvis kommer jag snart igång. Vi ska på en skidresa i början av november. I början av mars. Men den kan jag berätta mer om också i nästa avsnitt. Nu är jag framme på skolan.
Jag har babblat tillräckligt. Ni får en fantastiskt trevlig dag. Så ses vi i nästa film. Ciao!